Jävlar vad nära vatten man är. Ja. Var de bred? Där kan jag inte gå in. Gå upp. Men då, vänta. Båten åker väl? För vattnet rör ju på oss. Ja, det rör på sig. Just det, vattnet kan ju fortfarande röra på sig utan att båten. Alltså, för annars tekniskt, om båten hade sett, ja. Åker båten, men spelsätt, nej. Ja. Då står den stilla på bara ett simpelt ställe i vattnet liksom. Mm. För om båten hade åkt, då hade jag bara gömt mig på ett enda ställe. Antagligen. Ja, den åker ju antagligen. Den kan väl inte hålla sig bara flytande på ett samma ställe, eller? Om de inte har lagt ner ankaret nu. För då är det ju helt still. Vänta, här har den varit. Det här känner jag igen. Jo, detta kommer jag ihåg. Ja. Jag gillar inte musiken. Nej, inte heller musiken. Det var dock en jävla cool musik när man ville jaga honom. Oh. Det var det jag satt i fusen. Mm. Men då är vi ju jättenära start nu. Ja, det betyder att... Jag vet inte vad det betyder, men... Här är starten. Ja. What the fuck? Han har gått in och bara... Han ska inte kunna få gå tillbaka in i startrummet. Men det finns, man kan ju gömma sig här inne också. Det betyder att så fort du öppnar upp den där dörren, då startar spelet. Ja. Vad är det för ljud? Jag hörde det ju. Det kanske är när han lägger ut ägg eller någonting. För det låter ju liksom... Det är fan sant. Så han tar den så han ett steg. Det är ägg där! Oh fuck. Då är det typ bara att gömma sig, känns det som. Men... The fuck? Det gör alltså... Jag vet inte vad jag ska. Nu börjar det komma närmare. Ja, fuck you! Oh. Jävlar! What? Jävlar, vilken lång korridor. Keep this away from that. Fuck. Ah! Oh. Vad fan händer? Det är typ låten. Åh, oh, precis. Du, jag tror han blir snabbare och snabbare så länge han ser mig. Lukas, du... Jag stänger inte för att göra ljud. Helvete. Han kommer. Eller vänta. Jag väntar. Ja. Det gick lite iskall cola. Men din är mer kall. Ja, fast inte iskall. Och jävlar vad kall den blev på den korta stunden jag inte höll i den. Åh! Oh. Åh, shit. Varför är det sån? Eller det var ingen fick klappa. Jag tror jag bajsade på mig där. Helvete, fan kunde han veta att jag var där? Nej. Här har jag redan varit. Det känns som att man typ bara går runt i cirklarna. Jag bara säger, det finns... Gud fan, inte vet var hon är någonstans. Nej. Allting leder ju runt i samma ställen då. Jo. Han har ingen indikation på att var han är någonstans, ifall han är i närheten. Det är typ äggen. Ja, äggen. Det här känns som sånt spel. Oh. Fuel. Det kan man tända eld med antagligen. Nej men då, du behöver fuel eller någonting. Ja, jag behövde typ refuel pump. Vänta, jag kan kolla. Nej men då, fan vad kallt det blev nu. Ja, det var bara den. Det var antagligen ingenting som hörde så. Helikopter. Find fuel pump.
Det räcker inte bara med fuel, vi måste faktiskt hitta en fuelpump och sen antagligen fuela pumpen. Bara öppna upp den här. Jag känner ju att båten eller helikoptern är lättast. Det känns som att life raften är lättast. Ja. Men vad heter det? Alltså, Detta kommer låta nu. Jag tror. Det här känns som ett sånt spel man kommer till slut på Wikipedia. Ja. För att man vet inte vad man ska göra för något. Ägg. Han är nära. Det är som Wikipedia om själva monsterna. Jaha. Du har säkert här inne någonstans. Ja. Ägg. Inga ägg. Hur den varas överallt. Ja. Just det. Det är roligt att han skriker. Det hörs ju inte från hans, var han är. Det hörs ju mitt, liksom där du är. Ja. Så det har två negativa grejer. Du vet inte var han är och du blir pissrädd. Ja. Finns det en positiv sak? Nej. Det finns det inte. Du vet att han faktiskt är där. Ja, han är där. Fast det är negativt. För man vill ju inte att han ska vara. Jag vet, men så det är en positiv för att ifall han är alltså att han är där. Ja. Ifall han vill ju en grej, då är det något helt annat. Ja. Det här rummet. Jag hörde mig ägg, tror jag. Det var här han la ägg. Det där gör mycket ljud. Men jag vill att det ska leda till någonting bra. Mm. Jag hoppar upp på en sån, det var så jag drog. Råkar du typ skära mig liksom på själva? Ja, för de ser inte så vassa ut. Han är nära. Jag liksom inte vet fan inte vad man ska göra. Det känns som att jag borde gå högre upp. Mm. Det känns inte som att jag borde vara i det här stället. Det känns inte ens som att du borde vara här. Det känns som att du borde vara hemma. I en skön soffa, dricka varm choklad och äta... Vufflar. Jag hade tänkt att säga marmeladsknäckebröd. Jävlar vad det där låter. Som är väl rostade. Och kolla på Melodifestivalen som alla svenskar gör. Där är den kameran. Nej, jag hatar Melodifestivalen. Ner köttad. Är man alltså säker här eller vad? Man kan ju gömma sig här. Man kan fan inte vara säker här. Nej, det finns ju lådor som du kan gömma dig. Han är där. Just det, man ska gömma sig i lådorna. Mm. Det tänkte inte jag på. Just nu hatar jag allt. Det känns som att det finns något här, men hur skulle man kunna komma in dit? Har du då? Är det dator? Nej, det var ingen kamera. Nej. Men jag tyckte jag hörde fler ägg. Det låter lite göra. Men vad är det som låter så då? Det är din ljud. Ja, men det är typ bara så här Amy's ljud. De har lagt till. Här är inte så. Men då, vad var det för något? För det är helt värdelöst. Mer bensin.
Känns att det kommer finnas kameror. Nu är här igen! Han är nära. Ägg. Ägg. Han lägger ut ägg. Han är en jävla kyckling. För det är kycklingar som lägger ägg, va? Det var han som blev upptäckt, va? Jag tror det. Inte helt säkert. Nu kom då Fyndora igen. Det finns ingenstans att man säger det. Och det finns ingenting. Under soffan. Det borde man inte kunna göra. Här. Främst. Det är det enda med stödet här inne. Ja. Och det är sämst. Jag ser gud ut idag. Hej, Lion. Vad är man nudda äggen? Ingenting. Jag gillar inte ägg. Alltså, vad är det här? Ja, jag gillar ägg, men inte det. Det känns som att vi borde göra liksom någon... Vi borde... Försöka komma framåt i spelet. Ja, men vi kan ju inte. Jag lovar att det är typ en chans att det blir den här även eller den där hulken. Jag gillar hulken mer. Tror jag. Ja, men vet i alla fall var han är någonstans. Ja, han springer ju. Du hör ju fan hur tydligt som helst. Vad fan han är. Han lägger fucking ett ägg bara. Ja, han är ju alldeles runt om mig. Nu kommer jag till såhär outlast moment och jag bara... Jag ska stanna här. Jag ska inte röra mig. Jag ska naturligtvis sova. Och sen dö. Okay. Jävla mycket ägg. Här uppe i kameran. Det här är kameran. Du är min? Mm. Har den varit här inne? Ja. Jag tänkte bara, nu gör jag en run for it för en kamera. Där. Det där är en själv som andas, tror jag. Jag kommer till och med ihåg när jag var här inne. För nu stannar jag här. Det där gjorde ljud. Jag står utanför kameran, du vet. De hör ju inte ljuden lite och så blir de högre och högre och högre. Det hör ju direkt när de är, han är nära liksom. Mm. Han var här nyss eller? Hägg. Vänta, bara för att göra det här. Vänta, jag ska testa en så här. Den lät. Jag kan inte använda den här här. Borde vi kunna öppna upp dörrar eller? Antar. Kunde du den stora jäveln? Jag slår sönder dörren. Kunde den stora jäveln öppna dörren? Han slår sönder. Interesting. Kasta alla. För det känns inte som att vi inte kommer någon. Gud, bra. Bait and switch! Jävlar, han är här. Jag fick en achievement. Men det då baitar du via honom. Du är död. Du är så jävla död. Åh, han såg mig! Vad är det? Han har typ tre käkar. Waterface. Fuck. Charles Devils.
Det ser ut som att dö tre gånger. Killed by all three monsters. Det var för... Jag lyste kolla på den nu. Vad var det jag dog av där? Jag vet inte. Men då, så det finns bara tre. Då borde du inte egentligen vara... Win the game against the hunter. Men det var ju han då. Hunter var det. The most dangerous, den var close. Ja. Där kan vi kolla här. Då borde du egentligen inte göra någonting om du liksom tar googlar av three monsters. För egentligen så har vi ju redan sett av tre, eller hur? Nej, men jag tänker inte spoilera den sista.